Hej och välkomna till den fjärde delen. Vi ramlar in på sociala tjänster nu och jag tänkte att vi skulle ta och titta på lite grann hur vi kan blanda in lite Twitter och sånt där i våran blogg. WordPress, den är ju gjord för att kunna hämta in nyhetskanaler ifrån massvis med olika håll. Vi har sett exempel på hur vi kan få in flickor, foton och lite annat smått och gott in i WordPress-sida. Att prenumerera på saker och ting är jätteenkelt med hjälp av WordPress som bas. Så jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på hur gör vi för att göra en Twitter-visare på våran blogg. Jag tänkte att vi skulle ha ute i sidebaren något litet enkelt som visar upp vilken senaste twittring vi har. Jag tänkte vi tar och lägger den någonstans här under flickerbilderna. Där vill jag ha en liten Twitter-visare. För att lösa det där så tänkte jag nu att vi skulle ta och koda det hela. Så vi går in under Krille och i sidebaren så tänkte jag vi skulle ta och skriva den funktionaliteten. Snyggast är ju att antingen göra ett plugin för det här eller ett riktigt plugin, alltså ett plugin som är så här widget-känsligt. Men vi har ju tittat på tidigare hur man gör widget-läsare, så jag tänkte det kan vi ta och hoppa över just nu och hoppa direkt in på hur vi bara kodar själva Twitter-visaren. Vi tar och börjar med att placera Twitter-visaren i en liten div-tag som vi kallar för MyTweet. Och i den här div-taggen så kan vi väl ta och kosta på oss att skriva en liten header. Latest tweet. Så, nu ska vi då få in vår tweet i det här och för att göra det så finns det lite kod som vi ska skriva och det är den koden som Twitter API har bestämt att vi ska använda oss av. Vi gör en ruta, en divruta som ska heta Twitter Update List. I den rutan kommer nämligen alla vår senaste twittring att landa. Det vi behöver mer är en litet JavaScript som är av typen text JavaScript. Källan till detta JavaScript får vi ifrån Twitter. twitter.com/javascripts/blogger.js. Där har vi det ena skriptet som vi behöver. Det är två skript som vi behöver. Nästa skript kostar på mig att kopiera lite grann. Kopiera är alltid bra. Och nästa grej som vi ska ha in finns i även det i Twitter API. Och det vi ska ladda in är min senaste twittring. Det vi letar efter nu är först och främst på den här övre. Vad var min senaste Twitter? Och det vi håller på att leta nu är när gjordes denna twittring? Och det är JavaScript som vi frågar twitter.com efter. User timeline och sedan ska man skriva i sitt användarnamn. Låt oss säga att vi tar med den senaste twittringen. Bara.
där. Jag brukar för noggrannhetens skull också skriva när slutar olika divtaggar. Det är lätt att se vilken divtagg som börjar var, men det är desto svårare att se var den slutar någonstans. Jag brukar alltid säga div-id är lika med vad den heter och sen en end var någonstans den här slutar. Det där lilla skriptet ser alltså till att göra en divruta som vi kallar för myTweet. Och i den här tweeten så säger vi att vi vill hämta den senaste Twitter-uppdateringen och antalet som vi hämtar är en stycken och kontot heter D7CHRO. Det råkar vara mitt konto. Nu har jag totalt sett i livet skrivit två stycken tweets varav den förra var alldeles nyss. Så jag tweetade inte mycket. Vi reloadar och ser vad som händer. Under bilderna här ser vi latest tweet och här ser vi preparing a WordPress lecture. How fun is this? About an hour ago hände den tweetningen. Och på det sättet så kan vi då få våran tweet att synas här. Våran senaste tweet att dyka upp här. Om vi vill ha de senaste två tweetarna så ändrar vi bara count-variabeln till en tvåa. Och laddar om sidan och då bör de två senaste tweetarna synas. Här ser vi den nya tweeten. Tweet nummer ett till exempel var min första tweet för 2 dagar sedan. Så jag är lätt nybörjare på tweetning. Heter det tweetning förresten? Så mycket kan jag om det hela. Sådär. Ganska lite att göra för att få in det här. Vi kan väl ta och skriva lite stil också eftersom vi vill ha någon som helst snygghet på det. Nej, jag ska inte överdriva. Vi hade i alla fall en som hette MyTweet. Och vi kan väl säga att background color på den där till exempel. Kan vi väl låna någon annan background color som vi har. En sån där bakgrundsfärg och sen så kan vi väl dra en liten marginal på det hela också. Låt oss säga att vi vill ha 20 pixlars mellanrum mellan våra tweet-utskrifter. Exempelvis på det där sättet har vi fått lite bakgrundsfärg på det hela och så fick vi lite mellanrum där också. Så, sådana där saker kan man leka vidare med och att stila upp det där, det lämnar jag över i era händer. Det löser ni mycket bättre än mig. Men tack så mycket i alla fall.